Här har vi en annan som låter så här. Till dig min lilla sunda runda lappgumma, jag köpte för en någorlunda knapp summa. Det här är rimlexikonas död. Ut i presentaffären, där bakom glaciären, en löjlig liten, böjlig, sliten papptrumma. Ack, måtte denna enkla lilla klapp låta förgylla upp din dunkla lilla lappkåta. Och när till fjälls ni vandra, den kan bland alla andra små lappgummors papptrummor kappståta. Thank you.